2013 var Oskar Jansson del av det Örebro SK som blev klara för Allsvenskan. Och nu har lagets målvakt och hans fru Johanna Johansson hittat sitt barn utlagt för adoption på Instagram. Personen som lagt ut annonsen hade inte bara stulit en bild på barnet utan även använt dess riktiga namn, Charlie. I annonsen kunde man även läsa att pojkens mamma lämnat honom i en trappa och sen begått självmord och att pappan är okänd, uppger SVT som var först med att rapportera om händelsen. Paret kommer inte att lägga ut bilder på Charlie i framtiden, i alla fall inte där ansiktet syns. Det blir ju inga mer liksom, ansiktsbilder där man tydligt kan se honom. Nej, mer. Nej. Och i så fall, om det skulle bli någon i framtiden, så kommer jag skriva mitt namn liksom, på hans ansikte. Ja, exakt. Som en vattenstämpel. Liksom. Men just då, där och då, då kände jag bara för att stänga ner alla sociala medier. Det kändes så sjukt att man kan ta ett barn och göra någon sån galen grej. Nu kommer paret att polisanmäla händelsen. Vi började ju med att anmäla det på Instagram. Mm. Och tänkte att ge dem en chans att ta bort allting. Mm. Men nu har ju inte det skett. Så att nu får vi gå och polisanmäla det helt enkelt. Ja. Det är bara att det är så himla tråkigt att man ska behöva göra något sånt.